Att leva på en bondgård är inte en dans på rosor. Det vet våra farmare som i kvällens program måste kämpa med veckans uppdrag. Det blir en del gråt och tandagnisslan, i farmen alltså, om en timme. Men först ska vi få följa med Elsa när hon inspireras av 50-talet i Äntligen hemma.